I'm the fucking samurai. Så, tjena allihopa, Sniffer94 är tillbaka och idag kör vi lite Counter-Strike Global Offensive. Vi kör en helt simpel jävla nice commentary idag och jag pangar något så in i helvete i det här gameplayet. Jag kör tillsammans med Hasselnutten, jag tror Waffle var med här också, Waffelknugen och Cytros. Bara lite såhär mini shoutout till er grabbar i grus, jag gillar att spela med er, ni är fett awesome. Drar två aces i den här matchen, vilket är ganska sick om du frågar mig. Det händer mig ganska sällan. Ni får också se vilken rank jag är i slutet av videon, så det är bara att hålla i hatten helt enkelt. Nej, men det är så här. Jag ska snacka om någonting som har blivit ganska populärt nu på sistone, och det är att demonstrera till alla SD-tal då. Socialdemokraterna då. Det så blir lite politiksnack idag, det blir det. Så mest prata om det är rätt eller fel. Det går mycket diskussioner nu på internet och alla filmar ju oftast alla de här demonstrationerna när folk vänder ryggen mot Jimmy Åkesson och liksom visar sitt missnöje liksom på ett ganska omoget sätt, och kan vissa tycka. I mitt fall så måste jag säga att jag tycker det är helt rätt för alltså svenska folket, eller för någon som tycker annorlunda, att faktiskt demonstrera på Sverigedemokraternas deras tal. Vad fan kallar man det? Alltså, vad fan kallar man det? Talmöten eller fan kallas det? Alltså, jag är jävligt ute och cyklar, men vi kallar det för talmöten, okej? Okay? Det är inget möte, men fortfarande man talar inför massa folk. Jag kallar det för talmöten i den här videon bara för att jag är helt jävla dum i huvudet at the moment. Så förlåt mig för det. Men jag tycker att alla har rätt till att ha sin egna åsikt och att liksom visa ett visst missnöje till ett visst parti. Visst, Sverigedemokraterna kanske är ett folkvalt parti som är med i riksdagen, men jag tycker ändå att man ska få visa ett missnöje till egentligen vilket parti som helst. Och att det sker till just Sverigedemokraterna är ju ingen slump. Det är ju faktiskt ingen slump. De är ju ett främlingsfientligt parti, men de försöker såklart alltid hålla på och tjafsa om att de inte är det. Den diskussionen tänker jag inte ta med någon i kommentarsfältet, men det är i alla fall så faktan är liksom. Om man läser deras, om man verkligen kollar i djup detalj på deras vad de står för liksom. Så att nåväl, den diskussionen vill jag inte starta, utan vi pratar om rätt eller fel att demonstrera till Sverigedemokraternas talmöten. Alltså, det är verkligen det, för att jag tycker det är rätt, därför att jag tycker vi svenskar är så jävla mesiga när det kommer till demonstrationer överlag. Liksom, om man ser det i andra länder så går folk liksom verkligen ape shit. Så det är alltid kul att se att vi svenskar kommer ifrån den här bekvämlighetszonen och faktiskt tar tag i någonting och visar ett missnöje. För jag tycker det är asviktigt att visa ett missnöje, för om man inte är nöjd med ett parti så ska de inte heller finnas i riksdagen. Och jag tycker det kan vara bra att göra Sverigedemokraterna lite så här obekväma liksom. Och jag sitter inte här och försvara eller bara snacka om SD egentligen, utan om vi säger, vi drar ett exempel. Om Vänsterpartiet håller och har ett så här talmöte, då tycker jag att då ska ju till exempel högern eller några som tycker olika, de kan ju liksom, de kan visa sitt missnöje också genom att vända ryggen eller vara så här jätteförbannade och hålla blåa flaggor och fanor och sånt där shit. Liksom, alla har ju rätt till att demonstrera och tycka att det här är fel. Så det tycker jag inte att någon ska ta någon ifrån det. Att man ska inte ta någon ifrån den rättigheten att demonstrera. För jag önskar att jag också gjorde det. För att det var Jimmie Åkesson var här i Trollhättan nyligen och jag missade det. Jag tror det var 14 maj han var här. Och jag missade det ganska grovt och jag är fett besviken över det. För jag hade också velat vara med och liksom visa mitt missnöje för SD. För jag är inte SD. Jag var det ett tag, typ i någon månad, men sen hjälpte en god vän till mig att tänka på rätta banor. Och jag menar, det är sånt som kan hända liksom, för att Sverigedemokraterna är så här typisk politisk. Man bara, åh jävlar, det här är bra grabbar. Det är helt underbart. Men det är inte det. Tänk rätt, tänk om och tänk rätt skulle jag säga. Men självklart, tycker man om Sverigedemokraterna, be my guest. Jag tycker inte om eran åsikt, men ni har rättighet till att tycka så som ni gör. Det är så enkelt är det. Jag är liksom socialdemokrat, så jag är vänster. Jag är vänster helt och hållet. Och det är så jag rullar liksom. Och jag hoppas att alla andra kan respektera mig för den åsikten också. Så snart är det EU-val. Jag ska rösta på söndag. Och jag kommer rösta på Socialdemokraterna. Jag ska även ta med min flickvän till mitt
valställe så hon också får rösta för första gången. Jag röstade också kyrkovalet gjorde jag, men jag kommer att även rösta i EU-valet, för det är lite viktigare om man säger så. Men det ska bli jävligt kul att få rösta ordentligt sen för Sverige då. Så jag är fett taggad på allt det med politik, men nu har jag sagt mitt helt enkelt, så ja, ha det gott allihopa, och jag hoppas ni gillar videon, lämna like, kommentera, vi hörs, hej! That basement.